Då är du lite bedräglig i och med att Morsten är. Vad vill du ha? Jag kan hjälpa dig. 5,56. En klassisk... Om det inte är så att ni har VD40. Jo, vi har VD40. Ja, jag brukar ha min uthäng, men... Det är ändå svårt att se längden på det. Ja. Kan vi lägga ut på YouTube? Ja, det kan jag skriva upp. Men det kan jag ta. Okej. Okay. Du har den som, men du behöver den till 2,95 kostar den bara. Och jag kan göra lite specialpris för dig. Den kan vi inte göra specialpris för, den kostar 3,7. Demar du den, Lasse då? Vad sa du? Demar du den? Ja, det kan jag göra. Har ni sett? Denna är i arbete. Jag skulle kunna visa här det som... Det som är intressant med denna maskinen, det är egentligen, här är två hack här va, ett där och ett där va, de två hacken. Och det är viktigt att de hacken kommer i de här jacken som är här, när man sätter på locket. Så det ska ner, det ska, om jag sätter på locket fel så va, då går det fan inte att få ner det hur jag än försöker. Men om jag får locket, om jag får dem jacken och stämman där, då kan du vri locket. Så, där satt den. Lasse, kom, vi ska ta bort den. Ja, tar du honom? Jag tänkte vi skulle flytta på den här stenen, ser du? Den ligger så jävla dumt här. Jag har vetat den för den i flera år. Kan du ta tag i den där? Ja? Jag väntar lite. Nej, den har retat mig flera år den här stenen, vet du. Jag tänkte att jag snöpplar på den varenda gång jag ska gå till jobbet. Va? Jag tänkte att den ska vara fan med toffligt. Ta ett kort, Roger. Vilket som helst. Och så visa dem det som står i kön. Ja. Men bara att jag får se det för att gå till helvete allihopa. Då kan du ta och lägga i det här, Roger. Var du vill i leken. Jag skiter i det, jag blundar. Så. Då kan du blanda, det kan ju inte du för du har ju en korv i näven, då kan jag du blanda. Jag har med folk som blandar. Ja, jag menar du har blandat, det är ju jävligt snyggt. Aha. Nu är detta klart. Nu ska vi ta med den här med sig. Nu tar du bort den. Du kommer ihåg kortet, du kommer ihåg kortet. Bra, då. Då frågar jag dig så här nu, Roger. Kortet som du drog, var det rutet av? Nej. Var det klöver S? Nej, kolla nu väldigt noga. Kortet som du drog, Roger, var det spade 2? Ja, nej. Nej, för spade 2 ligger här. Kolla, hur fan gick det? Du är inte klok. Vad du? Ja, visst. Hur fattar du, Christer, Roger? Ja, bra. Så att... Nej, det var samma där. Han hade beställt fix. Det var en kille där som de lovade att komma med idag. Så att jag vet inte om det är framme. Okay. Helvete, det är mycket att göra idag. Oj, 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 oj. Kör den där ihop sig.